Create Super Flat Survival namnet. Hej! Oj, det där har jag inte sett förut. Den där ser jättekonstig ut. Ja, jag var inne i menyn och letade vad som fanns. Jag hade pengar så jag köpte den. Jag tror att det var den jag köpte. Ja, jag ville se vilken knapp det var. Det är skitsamma kanske. R. Där ja, precis. Ja, just det. Då får man edita och sen får man köpa. Hej, hej, hej. Ja, 200 poäng har jag. Kan du röra armen och led? Hej, hej, hej. Jävlar, det är han, chicken nuggets-mannen. Ja, det är det. Bästa titeln. Ja, chicken nuggets-mannen. Ja. Vi har öppnat upp en portal. Det blev en video som inte blev en video. Ja, så vi har varit i Nether i den videon som ni aldrig fick se. OBS ville spela in en stillbild på min meny, så att vi får spela om det. Vi ska bara titta i Nether här. Det har vi samlat in. Vi var jätteroliga. Ja, det var den roligaste videon vi någonsin har gjort av alla våra 10 000 videos vi har gjort. Och jag brann inte ihjäl. Nej, det är absolut inte. Det var absolut inte något av det roligaste. Att du brann, kom in och precis innan vattnet så dog du. Ett halvt block inte vattnet. Det var inte alls det mest hilarious jag någonsin sett. Men här har vi varit i alla fall. Och här har vi en sån där gubbe. Han ser sur ut. Ja, men han ska brinna i helvetets eld. Så. Så vi har varit här och samlat magmablock som vi fått en hel drös jävla... Har du en hink i den? Jag gjorde en liten tank minsann. Ja, jag kan ju titta i den här nu. Ja. Och väskan fick jag av den senaste mobben jag dödade precis alldeles nyss. Det finns ju en pump också. Visst kan man typ bara stå och bara pumpa upp sig i arslet. Ja, precis. Jag tror inte du behöver inte ta det väskan ens. Jag tror du kan dra på den så du bara dra ifrån världen och sen kan du gå till en tank och sen klickar du på ta ifrån väskan ut till en tank. Och så går det trådlöst. Jag tänkte en pump, att man bara står så här med arslet över lavan. Ja, nej, det finns ju inbyggd, har jag för mig, i väskan. Det finns en inbyggd väska. Att du bara står i närheten av lava så tar den upp det. Ja, vill du höra låt förresten? Ja. Oj, det var din väska. Ja. Hör du låten? Nej, är det bra? Ja, har du stängt av musik kanske? På jukebox. Jukebox hade jag stängt av. Så, ja. Nu är den på. Nu kan du få höra så. Åh! Så, nu har vi spelat den. Det var riktigt bra. Men vi ska inte stå här hela dagen, utan... Nej! Vi har empty blaze burners här vi ska pilla på. Ja, precis. Jag har tre och du har tre. Och vi behöver blazar i dem där. Ja, vilket håll går vi åt? Jag skulle vilja gå söderut, för det är röd skog... Söder eller väster, för det är röd skog öster och norr. Mm, precis. Jag vill inte ha röda skogar, om det går att undvika. Ja, men vi vill vara i Soulside Valley då? Ja, det vill vi. Titta. Ja. Hur mycket... Kan vi titta på den där? Hur mycket får vi för en sån här? Allt. Vi får 0,15, det var jättedåligt. Det var för dåligt. Ja. Det vill vi inte ha. Nej, precis. Vi kan gå häråt. Vi kan ju hånta vanlig sand. Man blåser blå på den. Blå. Säger den så här då. Honter du? Ja, honter du säger den. Honter du, Bobru? Aj, aj, aj. Va? Ja? Ja, jag brandbrände. Du brandbrände? Ja, brandbrände. Här, Brasse brände ström. Jag har inga byggblock med, men det var ju jävligt bra med. Ja, men du kan... Jag är jätteförberedd. Tack. Ja. Jag har aldrig varit mer förberedd i mitt liv. Den där vill jag mörda så att den inte mördar oss. Ja, det var ju en bra tänk. En liten... Kill or be killed. De här då? Kan man få någonting på de här? Är det gott? Ja. 0,3. Ja. Det är ju inte jättemycket att hurra över. Nej, men man kan hurra över. Åh, glowstone, det vill jag hurra över. Det kan man hurra över. Det måste man väl få en del av. Det bästa var ju glowstone, det var ju, nej, magma block, de var ju skitbra. Ja, 10 spänn per sån där va? Ja, per block, det var ju galet. Ja, crazy bananas. Glowstone får man en av per dust. Ja, ja. Så det är ju pengar där med. Det är pretty cool. Nu ska jag leta reda på dig, du där borta, jag ser dig på kartan. Ja, jag gör en jättefin... väg här som egentligen inte är en väg utan jag sätter ut facklor här där. Ja, just det. Det är en jättebra väg. Ja. Du lyser kompadre! Upp mitt liv. Du lyser upp mitt liv. Du. Kompadre? Ja, gast. Ah, just det. Det är bra att vi har våra
som, kompadre. Våra sanna. Men vad fan gick du vägen nu då? Du sprang genom väggen här, eller sprang du ut uppåt? Nej, rakt fram bara ut i det öppna här. Du är nere där? Jag är lite nere. Ja, där ser jag en. Aj, nu har jag två hjärtan. Det går bra för dig. Ja, den här blåa elden gör väldigt mycket skada. Gör den ondare än vanlig? Blå eld gör mycket ondare än vanlig. Ja. Så jag står här bakom väggen och healar lite. Se till att skjuta sönder den där jävla huvudet då. Ja, jättegärna. Det hade varit mysigt. Ja. Fredagsmys hade det varit. Det ska vi fixa. Lite fredagsmys. Och sköp! Han hade ju mjukat upp han innan. Ja, jävlar han mjukar var kroppen. Ja, fan vad skönt. Nu kommer den till i puré. Ska vi törs... Nej, törs inte bygga över det va? Jag tänkte om det kommer gubbar som skjuter på oss. Det är en gris där uppe som skjuter och ett skelett som dör nu. Fast vi kan ju gå upp i väggen här i för sig. För det är stor grisar här borta, de vill man ju inte vara med om. Det går väl så bra så. Ja visst gör det väl det va? Fat pigs, ja precis. Usch. De är jag jättegärna en bit ifrån. Ja, ja. Jag håller med du. Ja, ja men gör det. Det blir bra. I mean your ass. My ass. Det är lite sjukt in att det här inte... Att det... In my ass. Att det inte är platt det här. Ja, det är jättekonstigt. Det är liksom en helt annan experience. Ja. Fan vad jag räddade oss. Du bara går vidare och bryr dig inte. Nu blir du rädd. Men inte när du har två grisar i arslet. Nu har jag ett ont. Åh, ett ont. Ett ont. Tarmsjärta. Fan, varför tog jag inte med mig någon? Jag står här inne och äta. Vad sköld för. Oj. Vad rädd den blev. Hörru, fick den rakt i analen. Den blev jätterädd. Och därför han skrek till. Han bara, Moon ja, precis. Det var inte för att det gjorde ont. Det var för att du blev rädd. Ja. Ja, alltså så fort vi får järn så skulle jag säga att vi gör järnormor. Jag har inte kommit någonstans. Fan vad långsamt det går att ta sig fram i Nether. Ja, det tar väldans tid. Men där kan vi väl gå ner. Där man hittar fortressar enklast är ju vi över lava hav egentligen. Och nu sköt skelettet på en gris. Ja, fast då blir de väl arga på skelettet? Ja, sen när de dödar skelettet då är de arga på oss. Jaha. De makes no sense, men... Det är jättekonstigt. Ja, det är skitdåligt faktiskt. Så skelettet måste överleva? Ja, precis. Jag ska prova. Så, nu dog skelettet och jag blev inte attackerad. Fan vad nice, undrar om de har ändrat det. Det har ju fan varit sedan begynnelsen. Det är så jävla enkelt att säga att man hade fel. Jag bara, nej, men de har ändrat det. Ja, men det har alltid varit så. Det var ju hopplöst när ett skelett råkar skjuta en gris i fortressen. Ja. För då blir man alltid jagad. Eller en gast. En gast, ja. Ja. De små asen. Här ser jag fortress. Ah, ja, jag kommer. Kartan. Jag kommer. Ska bara äta lite pengar här, tror jag. Så. Oj. Men nu är det en puré här igen. Jag hör den långt i fjärran. Ja. Du, fortressen, jag kommer. Var det en fortress du såg? Ja. Fortress. Fuffa. Här uppe tyckte jag såg någon. Det var en kyckenjockey här. Kycken? Ja, kyckenjockey. Här borta har vi blåskog också om vi ska göra något enderpearl-aktigt. Det vill vi nog göra. Någonting enderpearl-aktigt vill vi göra. Ja, det vill vi nog. Aj! Det var jävligt ont, grisjävel. Ja, jävligt ont alltså. Okej, men så fort vi har de här blazarna egentligen, då bara gittar vi härifrån va? Ja, det är det man kanske vill ha ifall man hittar. Det är väl två diamanter i loot. Mm. För då kan man göra... Då kan man göra enchanting. Det är coolt. Det är jäkligt coolt. Annars måste vi krossa diamantrustningar som vi har tradat med villagers eller något sånt där. Det fanns väl diamantpluppar man kunde köpa? Blir inte det diamant av det? Jo. Precis, det gör det. 5000 spänn styck. Ja, det är värt. Alltså per diamant och 2,5 per plupp. Ja, för fan. Skitbra. Så det kan man göra. Det går ju att köpa netherite också, men du måste fortfarande ha den här...
templaten. Plus plus att du måste ha diamanter för att kunna kopiera templaten. Ja, ja, just det. Precis. Så du måste köpa jättemycket armors eller verktyg av villagers och krossa dem för att kunna kunna kopiera templaten. Ja, ja, exakt. Så vi måste ha villagers. Inte riktigt där vi är ännu, va? Nej, nej. Men nu ska vi hitta Blaze spawners. Ja, precis. Hoppade det hade ju varit smidigast. Åh! Ner här bara. Nedder bort. Det tar vi. Jag går in i en sån här. Hoppas att jag inte dör. Ja, jag är också inside. Fan, vad mörkt det var. Det är skitmörkt i de här. Men jag lyser upp överallt där det har varit. Ja, oh, me three. Här har du tagit vårter, ja. Nej. Det var stopp där. Ja. Oh. Jag hör ju en blasé här. Men asså? Eller är det eld jag hör? Kanske? Vad fan? Ja, oh, fan. Vad är det du hör? Ja, oh, här har vi ju sån här glowstoner. Då. Glowstoner. Det är jätteglad hundar. Ja, som lyser. Ja, precis. Här står glasan typ självlysande. Ja. En sån. Glowstoner. Skitbra ju. Haha! Åh! Oh, du hittade diamant. Fem stycken. Fem? What the fuck? Det var så jävla verkligt. Jag tar bort de här lådorna som inte... Ja, jag fick en sadel, guldsvärd och flintens stil i min låda i alla fall. Det är också jättebra gjort. Ja, superbra. Jag hör och ser Blaze på kartan. Jag har fixat två som åkte runt här i gångarna. Om vi hittar själva spånen så är det bara högerklicka på den. Ja, kan man klicka på spånen? Ja, precis. Vi ska bara hitta. Jaha! För när jag gjorde det här i singleplayer, då stod jag och väntade på att de skulle spåna. Ja. Fan, det var ju ett proffstips. Det är pro-tip. Life pro-tip. Life pro-tip, ja. Där hittar du en låda med diamanter i säkert. Fem stycken. Nej, ja. Vårter och sadel. Alltså fem diamanter ändå. Jag kommer inte över det. Nej, det är ju fan sinnessjukt. Hela livet. Det är rätt sinnessjukt faktiskt. Ja, det är det. Men! Jag fastnar! Jävla hjälm! Man kan inte släppa sig liksom. Nej, jag gör ingenting. Jag bara fastnar i taket. Jag håller liksom inte in någon knapp. Ja, men du kan inte skifta dig ner då? Jag vet. Nej, ja, kanske. Ja, du har inte ens provat. Ja, det är paniken som sätter sig. Ja, den sätter sig. Jag blir helt likstelhet. Ja, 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 likstelheten, den sätter sig. Ja. Oj, oj. Ja, skit, funkar det. Där har vi... Nu har jag faktiskt lite blasé här. Jaha, jaha. Två stycken. Som jag ska peta in i min lilla... Aj! Min bur! Min lilla röv! Åh, det fan kommer en jävla zombie-pigman där. Måste ja, äta så jag har för liv. Rädd för. Men jag har två stycken så det... Det saknas ju... I'm on the roof! I am on the roof! On the roof. Oh, let's go! Men kan du gå in ditt lilla... Fan så satt... Helvete, nu dör jag. Nej! Så. Jo, nu måste jag gå dit igen. Vi ses i nästa avsnitt! Jag orkar inte gå dit! Men nästa, då har vi Blaze Burners. Det har vi! Det får bli kort för att det blev en halvtimme inspelat förut som det inte blev någonting av. Så nu ja. Orkar jag inte mer. Ha det bra! Hej då! Hej då!